Hej, hej, hallå alla där ute i cyberrymden. Idag så tänkte jag att vi ska prata lite om att Sverigedemokraternas rysskopplingar är en akut säkerhetsrisk. Hur kommer det sig då? Vilka är det som hävdar att det är på det viset? Ja, det är ju Expo, Timbro, Aftonbladet. Och därigenom naturligtvis Socialdemokraterna. Vem är förvånad? Vem är förvånad? Ja, just det. Magdalena Andersson pekar finger och säger att Sverigedemokraterna älskar ryssen. Så är det. Så är det. Ja. Är det verkligen så? Är de ryssvänliga eller pro-ryssen som man också säger? Jag menar, Sverigedemokraterna, de är väl det enda partiet i riksdagen som inte har velat ta bort hela Sveriges armé så att ryssen ska kunna gå in här. Eller tvärtom, så de inte ska kunna gå in här. Du förstår vad det är jag säger. Va? Sverigedemokraterna är väl det parti som har sagt att är det inte bäst att vi har kvar våra soldater? Va? Och så kommer till exempel Socialdemokraterna då och säger att vi behöver inte dem längre. Ryssen har ju blivit så snäll och vänlig. Och så kommer de nu och säger att det är Sverigedemokraterna som är pro-ryssen. Hur kommer det sig då? Hur kommer det sig? Ja, det beror ju på att de själva inte är det längre. Men jag menar, Sverigedemokraterna, de vill ju också att vi ska skicka en massa vapen till Ukraina och sådär, va? Mm? Vill de inte det? Jo, det vill de ju. Det vill de ju. Och de vill ju också att vi ska gå med i NATO. Det vill de ju det med. Så är det inte lite märkligt då att säga att de är pro-ryssen. De är pro-ryssen och det är en akut säkerhetsrisk. Jag kollade den där texten. Det är ju faktiskt inte Sverigedemokraterna som parti som är pro-ryssen. Och allt det där som står, det är ju heller inte pro-ryssen. En av grejerna som de ansåg var en säkerhetsrisk för att vi skulle, ja, en säkerhetsrisk vad gäller Ryssland då, det var ju det här med att Turkiet inte gillade ja, att att ha det här ansiktet på Erdogan som någon sorts skämtmask.
det gillade de inte. Och de gillade heller inte naturligtvis det här med att bränna en koran. Och en som hade hållit på med detta, det var ju Chang Frick. Och han i sin del, han är ju med i Riks lite då och då. Jaha, men han är ju också med i SVT lite då och då. Va? Oj, är han det? Är han det? Ja, det är han ju. Ja, vad ska man se där? Och SVT vet vi ju att det är ju Miljöpartiet framförallt som SVT gillar. Så att då är det väl Miljöpartiet som är en säkerhetsrisk där. Alltså, att Chang Frick trollar mot Turkiet, det betyder inte att Sverigedemokraterna är pro-ryssen. Men vad jag tänkte säga om detta, det var ju att Chang Frick, han kanske menar att om Sverige skulle gå med i NATO som Sverigedemokraterna vill att vi ska göra, så är det en säkerhetsrisk. Mm. De som inte vill att Sverige ska gå med i NATO, de menar ju på att det i sig är en säkerhetsrisk och att det skulle kunna få Ryssland att attackera Sverige. Va? Så att för de som inte vill att Sverige ska gå med i NATO, de gör inte det för att de är pro-ryssen. De är för att de är pro-Sverige men anser att det är farligt att gå med i NATO. Mm? Låter det sannolikt? Men återigen, Sverigedemokraterna som parti, de ser det inte på det viset, utan de vill att vi ska gå med i NATO. Precis som Socialdemokraterna vill att vi ska göra. Ha? Så att det är bara löjligt det här att peka finger på Sverigedemokraterna och säga att de är pro-ryssen för att det finns personer som har någon form av kontakt med Sverigedemokraterna som har olika åsikter. Det kanske till och med finns personer som är pro-ryssen, absolut. Absolut finns det sådana. Men det betyder ju inte att Sverigedemokraterna som parti har de där åsikterna. Mm. Men en annan sak, att det är en aktiv säkerhetsrisk. Är det? För just nu så krigar ju ryssen med Ukraina. Så att de har ju någonting för sig. De skulle väl förhoppningsvis inte bara börja kriga med Sverige. Så. Det kanske de skulle gjort när de inte hade något annat för sig. Ja. Låter det sannolikt.
Såvida inte Sverige är med i NATO då och helt plötsligt NATO krigar med ryssen. För då får ju vi se till att kriga med dem vi är med. Ha! Men akuta säkerhetsrisker. Vad jag menar är, det finns andra saker som är betydligt mer säkerhetsriskfulla än Ryssland just nu. Vad är det då? Ja, vi har ju islamismen till exempel. Islamismen här i Sverige. Är det Sverigedemokraterna som har dragit hit den? Nej, det är ju till stor del sossarna. Inte bara naturligtvis, utan ja, alla i riksdagen utom just Sverigedemokraterna. Men sossarna, de har gjort det ganska starkt de också. Så att det är en säkerhetsrisk det där. Eller hur? Och en annan sak då. Gangstren som drar omkring i exempelvis Stockholm för tillfället. Det är en säkerhetsrisk. Är det inte? Och ja, för tillfället så finns det ju en massa gangsters just i Socialdemokraterna. Va? Är det inte så? Jo, precis så är det. Så att om sossarna slutar kasta sten i glashus och säger ja, vi är en säkerhetsrisk just nu med vår islamism och våra gangsters och hela den här skiten. Vi ska lugna ner oss med det där. Va? Så borde det vara, tycker jag. Nu ska inte jag säga att jag tycker att Sverigedemokraterna är superbra. För det tycker jag inte. De har en hel del dålighet, de också. Men just det här med pro-ryssen och bla bla bla, nej. Sossarna är en större säkerhetsrisk. Så är det absolut. Samt att Sverigedemokraterna inte är en pro-ryss, eller rättare sagt ett pro-ryssparti, utan snarare lika mycket pro-NATO-parti och bla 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 som övriga riksdagspartier. Vilket kanske inte är så bra. Men det om det. Vad tycker du? Skriv i kommentarsfältet och gilla oavsett om du gillar eller inte. Och skicka till vänner och bekanta. Prenumerera. Klicka på den lilla klockikonen så att den skäller. Och om just du swishar en peng till 0730467053 så är jag väldigt tacksam och glad.